Jamalå, sammans, det är Domus här och välkommen ska vara till en ny Sibagens video. Idag så kör vi på mappen Solar Frosty Dotsing. Nej men Solar Frost, hur som helst. Wow, jag får hålla på sådär. Vi går väl direkt till vår route. Jag hatar att stanna faktiskt i mitten. Om den här killen springer mot lavaparkouren, vilket han gjorde lite halvt en gång. Men jag gillar inte att gå till mitten hur som helst. Sådär, nice. Nu kan jag faktiskt försvara detta place. Om till exempel den där grabben hade tänkt komma, som han inte fick. Och du tyvärr ramlade ner. Okej, så vi verkar ha det själva. Wow, vad dålig FPS det blev här. Jag var där loven. Men ja, så vi ska bara försöka ta routen här. Jag har inget riktigt speciellt att snacka om idag. Kanske kommer på någonting med tiden. När jag bara spelar så här, go with the flow. Kanske inte något ämne som man kan dra till. Eller ju faktiskt, jag kan snacka om att just nu har jag fått en ny processor, vilket kommer göra att det blir mycket här för mig att livestreama. Kommer inte bara dra ner på settings, kommer inte lagga någonting riktigt. Kommer kunna livestreama med bättre kvalitet och allting. Jag har även livestreamat en gång. Ni som var där, ni märkte säkert skillnad, hoppas jag. Till exempel att det var 60 fps, inte 30 fps och så vidare. Samma sak med videon, jag tror att det kommer bli 60 fps på den här videon också. Men hur som helst. Jag kommer sätta upp ett livestream-schema snart, typ hur saker kommer lägga till. Tycker det blir enklare för mig. Jag kommer inte behöva lägga upp en video varje gång med livestreamar. Visst, jag kanske får fler viewers så, men jag känner att, vet du det, jag inte vill spamma min kanal med när jag livestreamar. Det känns bara konstigt mig. Men det är vad jag själv tycker. Om ni vet att jag ska göra det så kan jag alltid göra det. Men jag hade mer planerat att det kanske har mitt Twitter till. Eller bara att jag har schema och bara kör på för de som kommer och de som är intresserade. De som kollar, det brukar vara de som är intresserade, det brukar de som har koll på när saker och ting händer. Självklart så kanske det är så för alla. Men ja, vi får se hur det blir. Så, ja, vi försöker börja fokusera lite nu på själva gamet. Försöker få en vinst där, haft lite problem att rekorda precis när. Lite som vanligt då, ska jag säga. Faktiskt skulle jag kunna skippa det där för nu. Och gå och crafta. Jag vet inte om ni ser lagget, men jag känner av lite lag nu. Men jag skulle kunna crafta ett ironsvärd, försökte jag säga. Jag vet inte om ni ser riktigt, eller känner av laget nu när jag spelar. Jag får se det sen när jag renderar. Förhoppningsvis så är det inte så farligt som jag tror det kan bli. Jag måste teama här. Han är dubbelt så bra än mig. Alltså jag saker och säkert i PPS-kiss nu. Hej! Tack så mycket. Wow. Det är ingen dålig team. Han kan ta det. Ja, men då har det. Du kan ha det. Kan jag få tillräckligt? Wow. Jag kan nu teama. Mycket på grund av att jag bara vill få den här recordingen. Han tar mig nog definitivt. Jag har inte pipet någonting. Typ. Så jag känner mig verkligen inte på G. Vi går in här. Här måste vi vinna. Var hittar jag han? Oh shit. Okej, kan vi klara av det? Okej, här. Försöker hitta killen bara, så vi kan få lite deathmatch. Okej, där gick inte. Vad är det här för place? Här är då. Här kanske vi kan hitta något. Vad är namnet? Hallå! Är någon hemma? Men ja. Jag vet inte riktigt. Vad ska man snacka om? Yep. Det är alltså... ibland gillar jag att väldigt ha specifika ämnen som jag snackar om. Men ibland så är jag faktiskt ganska skönt att säga. Men just nu ska jag egentligen vilja ha någonting som jag bara pratar runt omkring, har tankar och åsikter om och så vidare. Men riktigt det har jag inte. Som ni säkert märker. Genom hur saker och ting blir en gång. Så ska jag bara försöka ta den här grabben. H please. Yay!
Jag kan ta ett guldäpple, jag har en guldäpple. Jag vet inte, jag har inte på guldäpplen. Nu var Mokai. Kör vi bara svärd och råd. Ta bort dem där. Inga gapples. Jag kommer förlora. Big time. Jupp. Whatever. Det blir som det blir. Han tar mig. Oh, whoops. Go. Okay, let's do it. Vi får se. Det här kommer inte bli slut och kul. Han kör en stensvärd. Shit. Åh nej, där borde jag fått en easy träff. Käkar man lite medan han käkar också. Käkpaus lite, sådär mitt i allt. Om vi bara kan... Jag vet inte, jag vill köra aggressivt, men jag kommer bara sluta i min förlust. Som såg där, han fick en dubbel hit på mig. Jag vet inte om jag fick in ett slag tillbaka. Så det är sånt som händer när jag kör aggressivt och man kör passivt. Ah, nej, där borde jag fått in en extra träff. Hade slutat. Vad är kul för mig? Alltså, jag försöker rodda, men det går inte riktigt. Men han är instängd faktiskt. Så jag, om jag kan hålla han borta här. Jaha. Shit, någon skriver. Måste han spamma mig? Ja, vänta. Nej, skitigt. Chill och spamma mig. Hopp, nu en träff. Nice. Han fortsätter skriva till min Steam. Ja. Sluta. Jaha, det var ju en rolig fight. Vad vet du vad som hände? Ja. Inte riktigt. Oj, varför har jag tröjat inte på? Shh. Alltså, fortsätt han skriva. Åh, chilla du. Fix that at moment. Jag vill, han är säkert mer. Jo. Okej, go. Snart kommer blixen också på det. Men man kan regga upp lite, sen gå in på en full attack. Vi kan dra ut här. Lite till, ett HP till. Kanske inte nödvändigt, men vi ska kunna dra ner den här. Okej, nu kör vi! Låt han inte äta. Det är mitt mål här. Okej, ett slag, extra slag där. Ah, GG. Fan! Ah, han tog mig. jag vet inte riktigt. Det var lite så här små intense fight. Ska gärna använda bow om vi kör med. Men det ser ut som det ser ut. Han vill teama över med mig fast han hade övertaget. Men ja, det var lite kul. Lite små intense. Så länge så jag körde en liten så här längre fight och lite mer intense fight. Men hur som helst så tackar ni kvar på den här videon. Glöm inte att lämna likes. Det var väldigt kul. Kan vi nå 150 likes eller något? Bara, så var det jäkligt kul. Men kommentera hur han har varit och så vidare. Så ses vi i nästa video annars. Ja, ha det bra. Hej då.